Ja, igår så spelades sista träningsmatchen borta mot Forshaga 4-4 och nu är det 3 dagar kvar, Christer, till seriepremiären. Om vi blickar tillbaka på träningsmatcherna som har varit, vad har du att säga om dem? Ja, generellt sett, vi har ju blandat och gett lite grann, men stora delar så har vi haft riktigt bra spel. Vi har fått fram de delar vi vill ha, pressspelet framför allt, som har stundtals sett riktigt bra ut. Så nej, vi går in med hyfsat självförtroende in i det. Mm. Och söndag då, så är det dags. Åkers borta, tuff bortamatch på en gång. Hur går tankarna inför första seriematchen? Alltså, det är ju jättespännande. Nu väntar vi på det här. Och, jag tror Åkers borta i första matchen, det är väl den bästa öppning du kan få. Jag har haft lite sjukdomar och skador och så här. Hur ser det ut på den fronten idag? Ja, vi har ju 2 tillbaka idag då. Eklund och Holmstedt, så förhoppningsvis har vi väl fullt upp på söndag, förhoppningsvis. Ni har ju haft några borta, ja, lite grann hela tiden då. Så någon junior då som har fått komma upp, Barsmark till exempel, som gjorde 2 mål borta mot Hedemora. Vad har du att säga om de här som har fått ta chansen nu när folk har varit borta, tycker du? Nej, men jag tycker de har gjort det bra. De har ju klivit upp, Barsmark som sagt, gjorde en bra match där nere mot Hedemora. Igår mötte vi lite skridskostarkare lag och då blir det kanske lite tuffare, men jag tycker de har gjort en bra insats när de har klivit in. Vad går ni in med för förväntningar inför serien nu? Ja, förväntningarna, det är ju förhoppningsvis, alltså, jag menar, vi är ett ungt lag och hungriga och vi vill ju vinna varje match vi spelar. Så det är den förväntningen vi har också, att kunna vara med och matcha i alla matcher. Mm, har ni satt någon målsättning också? Ja, det har vi, men den håller vi nog på oss själva. Då får vi hoppas att vi får se ett fredigt spel och mycket poäng här i vintern. Ja, det hoppas jag också. Lycka till. Ja, tack.